Hej då, vänner. Hej då. Hej, IQ. 006. Du anar inte vad jag har tagit fram. Joho, det gör jag visst. Det onda föraningar kallas det. För du kommer väl ihåg den gången jag blev jagad av ryska agenter och skulle använda dina fantastiskt exploderande hattnålar? Nej, det har jag glömt. Det är det ingen annan som har. Det blev inte mycket kvar vare sig frisyren, hatten eller för den delen staden. Staden? Ja, du menar Tjernobyl, ja. Ja, det var ju lite trist förstås. Men jag garanterar dig att mina nya uppfinningar är 100% tillförlitliga. Fler hattar eller? Ja, det där förstår jag inte alls. Men här, titta här. Det perfekta vapnet för en ung kvinnlig agent av idag. En till synes helt vanlig hårtork. I första läget, den till synes helt vanliga hårtorken. I andra läget, en skuddmissil. De är billiga idag, de där. Du riktade mot någons huvud och urblåste bara förnamnet. Och hur vet jag vilket läge som är vilket? Jag menar om jag skulle vilja använda den som en vanlig förmyndare på riktigt. Ja, det har jag inte tänkt. Du kanske har någonting annat? Vi har ju utvecklat den här symaskinen som du var intresserad av. Mm. Vad heter den? Honey Benny. Honey Benny, kom in här med maskinen. Symaskinen. Ja, där. Ja, om jag kanske... Jo, den här förstår du. Det här är alltså fullt möjligt att få och spotta ut hemliga telex istället för såna här vidriga scenkläder. Och sen kan man också skicka ut radioaktiva trådrullar om du är verkligt intresserad av att se någon dansa i neon. Men vad är det där? Det där är den kärnvapensäkra beautyboxen Bunker. Och inuti den där så kan du hitta malaria-mascara, du kan hitta paralyspuder. Haha, har jag redan använt. Ja. Sen kan du hitta bombbinda och terrortamponger. Terrortamponger? Just det. Du placerar dem där bland vanliga. Sen tar du fram en, tänder på snöret och... vad heter det? Kachov? Nej. Kaboom! Ah. Och skulle det sen bli lite intimt så har vi ju alltid kravallkondom. Tack ska du ha. Tack IQ. Men jag tror att jag tar några sådana här terrortamponger. Det blir nog bra, tror jag. Jag tar några stycken. Nu ska jag sticka och möta min kontaktman i Bombay. Får se nu, han skulle vara mörk, lång, vit kostym, röd nejlika knapphålet. Tack ska du ha. 006, var nu väldigt försiktig med de där terrortampongerna. Kom ihåg hur det gick för 008, det blir ju en väldig sörja det där.